det raka beskedet och vi går vidare. Det handlar om brott och straff. Jonas Sjöstedt. Härom veckan så inträffade ju en serie bilbränder i Göteborg och Västsverige. 120 bilar sattes i brand ungefär samtidigt. Det var tydligt organiserat. Polisen bedömer att 50-70 personer var inblandade. Och natten till måndag så brann ytterligare 13 bilar på 5 olika platser i Västerås. Frågan är då, Jonas Sjöstedt, hur ska man se på det här? Är det oskyldiga pojksträck eller är det här faktiskt hot, en attack mot samhället? Alltså det här är ju grov kriminalitet. Det här är ju, tycker jag, ett väldigt kränkning av människor som kan se sin egendom brinna på gården och vara helt maktlösa. Ofta människor som bor i stadsdelar med låga inkomster. Och så kommer någon och ger sig på ens bil och eldar upp den. Det är också väldigt farligt. Och det hänger ofta ihop med annan grov kriminalitet. Att det finns samma grupper som gör det här. Så det här är något som vi måste få stopp på. Och det är något som vi måste bekämpa med fasthet. Och då finns det ett antal saker som man måste göra. Ibland behöver vi fler kameror. Det är inte alltid effektivt, men i det här fallet kan det vara det. Vi måste ha fler poliser och framförallt områdespoliser som känner till vilka som rör sig i området, som har förtroende bland de som bor där så att man vågar vittna. Men sen är det heller ingen slump att det här ofta sker i några av de mest, kan man säga, utsatta stadsdelarna. Låga inkomster, mycket trångboddhet, dåliga skolresultat för killar. Det finns ett samband mellan ojämlikhet och kriminalitet. Och låter vi ojämlikheten dra iväg och lämnar stadsdelar vind för våg, då kommer det att bli problem. Ändå så har ni ju faktiskt i riksdagen, du talar om det här med att kameraövervakning var ett sätt att kanske också komma åt det här. Så har ni ju gått emot förslag om mer kameraövervakning med motiveringen att ni ser med oro på en utveckling där vi riskerar att bli kameraövervakade i varje tättbebyggt område. Har ni ändrat det på det här? Nej, vi är för att man ska kunna ha kameraövervakning, men att man ska ha ett tillstånd för att sätta upp kamerorna. Det var ju det handlade om, hur enkelt ska det vara att ha kameraövervakning. Och vi tycker det är viktigt att man provar det. Vi är för att också kunna utöka kameraövervakningen, men vi tycker att man ska prova det på ett bra sätt. Var ska de sitta då, de här kamerorna? Det måste i slutändan polis och fastighetsägare och boende och så avgöra. Man ska veta att, ursäkta, ibland finns det en övertro på kameraövervakning. Mot vissa typer av kriminalitet så kan det fungera. Mot många typer av kriminalitet så flyttar den istället. Så det kan vara en del av lösningen. Men i grunden finns ju också stora sociala problem i de här stadsdelarna. Om det är så att killarna inte klarar skolan, man har inte sommarjobb, det är många familjer som inte fungerar, då är det lätt för de kriminella gängen att rekrytera. Men om man tittar då på de här verktygen som då polisen har, så talas det från flera partier, bland annat Socialdemokraterna då, att man ska kunna utöka det här med avlyssning, till exempel i såna här gängmiljöer. Hur ser du på det? Ja, det handlar ju om vilken straffnivå som finns. Och då har ju polisen möjlighet att gå in vid vissa brottsmisstankar. Vi har ju skärpt till exempel vapenbrottslagstiftningen. Men ska vi ha mer av sånt här när det gäller avlyssning? Jag tänkte komma till det. En av poängerna med att skärpa straffen för vapenbrott, utöver att man kan ta in en person som har vapen, den ska inte vara på gatan, det är att man kan använda det som kallas hemliga tvångsmedel. Att polisen kan använda andra medel. Därför har vi röstat för det. Vi tycker att det är helt nödvändigt. Men sen tycker jag att man kan inte säga att det är fritt fram att avlyssna hur man vill. Det måste vara reglerat och det måste också vara så att man ska veta det, att det är människor som är misstänkta för grova brott som man avlyssnar. När vi talar om gängkriminella och de här skjutningarna som vi har sett öka drastiskt, så talar ju flera partier om hårdare tag mot brottslingarna och satsa på fler poliser. Men också då på hårdare straff. Du tror på sänkta straff. Hur då? Nej, vi föreslår väldigt sällan sänkta straff. Men det som vi skiljer oss från andra partier, det är att vi för att man ska kunna ha utslussning. Och avskaffar man villkorlig frigivning, som många partier nu vill göra, då finns ingen möjlighet att stegvis återanpassa en brottsling till samhället. Och tar man bort den möjligheten, då säger i stort sett alla, då ökar återfallen. Om man säger, sitter i fängelse så kommer man ut direkt. Det måste finnas en möjlighet att säga att under vissa villkor så får man en stegvis återanpassning till samhället. Därför att det är effektivare för att få människor att sluta med brottslighet. Jag skulle säga att forskningen är ganska entydig på det här området. Men om vi ser till exempel mord. Flera partier talar om att normalpåföljden borde vara livstidsfängelse. Och det tycker inte ni. Alltså, livstid är ju i praktiken, om jag minns rätt, ungefär 20 år. Och då menar vi att det är bättre att tidsbestämma det till det straff som man tror att det blir. Därför att även där är det så att möjligheten att en brottsling återanpassas är lättare med en tidsbestämning.
Men apropå det här med att sänka straff, det finns ju en så kallad åldersrabatt idag. Det vill säga att man får lindrigare straff om man är i den här åldern som många gängkriminella och bilbrännare befinner sig mellan 15 och 18 år. Andra partier vill ta bort den här rabatten, men ni är emot det. Ja, det finns ju en skillnad i mogenhet om man är 15 år eller om man är 21 år till exempel. Och det tycker jag är viktigt att se, att man måste ju få ut de där människorna ur de kriminella miljöerna. Mm. Och det bästa är ju att man kan komma in före, att man har avhopparprogram, det brister otroligt mycket, att man har en bra utslussning och annat också. Jag tänkte på det i Almedalen och alla hyllade KRIS, kriminellas revansch i samhället. Fantastiskt med tidigare kriminella som har ändrat sitt sätt att leva. Det är ju det vi vill. Då måste vi bygga en kriminalvård, ett straffsystem som gör det möjligt att när man har avtjänat sitt straff få en utbildning, få ett arbete, få ett hederligt liv. Och ibland så, alltså hade det varit så att hårdare straff sänker kriminaliteten generellt, då hade ju USA varit fritt från brottslingar. Jag har bott där, det är inte så. Men finns det, spelar strafflängden någon roll, vare sig då det gäller brottsling, brottsoffer eller det brottsförebyggande arbetet i din värld? Ja, det är klart att det spelar roll. Vi har redan varit inne på ett område. Det är att när det finns en högre straffpåföljd, då kan polisen använda andra metoder. Och det, därför var det så viktigt att höja straffen för vapenbrott. Mm. Vi har varit med och tagit en ny sexualbrottslagstiftning. Där har ju straffen varit för låga och lagstiftningen har ju varit otydlig så att många upplevt att det inte ens är värt att anmäla och gå till en rättegång. Och då måste ju det justeras. Men ibland låter det som att bara man höjer straffen så minskar brottsligheten. Jag är ledsen att säga det, men det funkar inte så. Utan det är andra saker som avgör. Inte minst hur det ser ut. Att Sverige är så otroligt uppdelat. Uppväxtvillkoren är så mycket sämre i en del stadsdelar. Då gör man det enklare för de kriminella gängen. Men samtidigt så, det händer ju saker här och nu. Bara avslutningsvis, om ni ombeds berätta om er politik för att stoppa skjutningarna i Sveriges Television. Det här var i vintras. Så då skickade ni in ett svar som lät så här. Att ni skulle stoppa skattelättnader för företag och hindra vinster i välfärden. Kan du förklara hur det löser situationen med att unga skjuter ihjäl varandra? Nej, alltså, jag kommer inte ihåg det svaret, men det finns ett tydligt samband mellan ekonomisk brottslighet och våldsbrottslighet. Södertälje är ett väldigt bra exempel. Där har polisen varit väldigt framgångsrik att bekämpa tung kriminalitet. Man lyckades med hjälp av kronofogde, skattemyndigheter, ta de som var högre upp i de kriminella nätverken som styrde de som var på gatan. Och det är den typen av helhetsarbete där man kommer åt de som ligger bakom narkotikahandel, häleri, andra saker också, som gör att man faktiskt knäcker kriminella gäng. Inte bara tar de som är på gatan. Och det är ju vårt mål. Då tackar vi dig, Jonas Sjöstedt, för de svaren. Och vi ska ta en kort paus och sen ska samtliga partiledare få svara på frågan om de tycker om ett förbud mot att bära burka på offentlig plats här i Sverige. Ska det införas? Sen ska vi prata lite klimat med Jimmy Åkesson också. Och under pausen kan ni titta på TV4 Play. Där har vi Sofia Geite som pratar med Ann Tiberg om det vi har pratat om här under utfrågningen. Vi är strax tillbaka. Baka till utfrågningen. Ja, och det är dags för raka besked igen. Den här gången är det Jimmy Åkesson som ska få börja. Och frågan lyder så här. Ska Sverige införa förbud mot att bära burka på offentlig plats? Varsågod. Ja, på offentlig plats ska vi förbjuda detta. Och det har man gjort i till exempel Danmark nu. Och det handlar om att gå emot de här strukturerna som finns och som tvingar kvinnor att bära den här typen av klädedräkt. På samma sätt som att vi vill förbjuda att tvinga på små flickor i förskolan slöja eller liknande religiösa plagg. Därför att det handlar om att hålla människor borta, framförallt barn borta från de här strukturerna som finns. Hedersstrukturer, islamism eller vad det nu kan vara för någonting. Tack så mycket, Jimmy Åkesson. Och vi vänder oss då till Annie Lööf. Frågar ni mig hur jag ser på burkan så skulle jag svaret faktiskt att det är en otidsenlig sedvana där män tvingar på kvinnor denna klädsel. Jag tycker att det är ojämställt. Frågan är ju, hur hjälper vi dessa kvinnor? Jag tror inte att det är att göra det brottsligt för dem att vara utomhus. Därför så vill jag jobba med jämställd integration, krafttag mot hedersvåld, se till att de har samhällsundervisning tillsammans med sina män från dag ett, språk och jobb, för att på det sättet komma in i samhället. Tack för det. Jan Björklund? Inte förbud, men den heltäckande klädseln och inte minst den heltäckande ansiktsklädseln är ju det är en symbol för kvinnoförtryck. Men sen är det också så att det finns ju många kvinnor som bär det av helt egen fri vilja. Och därför så menar jag att det är orimligt att förbjuda detta.
Däremot så är det så att i vissa jobb så måste det ju vara liksom rimligt att arbetsgiva. Är man lärare kan man inte ha burka i klassrummet. Man måste ju kunna se eleverna i ögonen. I en lång rad jobb så måste ju arbetsgivaren kunna bestämma att här får man inte ha den klädseln. Men att man på sin fritid, om man går på stan, då måste det vara tillåtet. Då vänder vi oss slutligen till Jonas Sjöstedt. Nej, vi är inte för något burkaförbud. Det finns ju, tycker jag, allt för många som vill reglera hur framförallt kvinnor ska klä sig på olika sätt. Jag tycker att samhället ska avstå från sån lagstiftning på det stora hela. Jag tror också att risken är att de här kvinnorna i sånt fall kommer att bindas till sina hem. Vi vill att de ska kunna studera, vi vill att de ska kunna arbeta, att de ska lära sig språket, att de ska integreras i det svenska samhället. Och det skulle försvåras av ett sånt här förbud. Tack så mycket för det. Raka besked alltså. Och vi vänder oss mot Jimmy Åkesson och den här gången så handlar det om klimatet. Och vi ska titta på två bilder. Det är vid Gotland. De är tagna ifrån rymden. Rymdstyrelsen har i satellitbilder jämfört Gotland från 2017 och 2018. Det som brukar vara grönt var alltså brunt här i somras. Och, ja. Ja, då frågar vi Jimmy Åkesson. När du ser det här, blir du orolig då att det här ska vara tecken på klimatförändringar? Eller är det bara så att vi har haft en väldigt varm sommar? Det är bara så att vi har haft en väldigt varm sommar. Sen är det klart att så här skulle det ju kunna bli i framtiden om det är så att klimatet fortsätter att bli varmare globalt. Så är det ju. Så att det är ju man kan ju ändå se det som ett slags framtidsscenario om ingenting sker, om vi inte lyckas förhindra klimatförändringarna. Men att det ser ut så här just den här sommaren, det har ingenting med liksom klimatförändringar att göra. För det är många såna uppmärksammade rapporter som kommer nu. Vi hade en för några veckor sedan, en vetenskaplig rapport som varnade för effekterna av när jordens medeltemperatur ökar med 2 grader. Metangaser som frigörs när permafrosten tinar och mycket annat. Tror du på den här vetenskapen som läggs fram? Men nu är det ju inte någon samstämmighet kring just det scenariot, utan det finns ju flera olika scenarier. Men tror du på den här vetenskapen här, den här rapporten som var väldigt uppmärksammad? Det finns samstämmighet kring är ju att det finns en global uppvärmning och att mänsklig påverkan är en orsak till det. Och det har jag ingen anledning att ifrågasätta. Och då betyder ju det att jag som politiker tycker att vi ska göra vad vi kan för att minska vår påverkan på klimatet. Det är min utgångspunkt. Sen har jag ju varit väldigt kritisk till den förda klimatpolitiken, för jag tycker att den är ineffektiv. Jag skulle vilja påstå att forskning är väldigt tydlig. Det visar att minska utsläpp i Sverige är väldigt ineffektivt, väldigt dyrt i förhållande till hur det är att minska utsläpp i andra länder där utsläppen är avsevärt större. Mm. Men ändå då, bara för att vi ska förstå, SD är ju det enda riksdagsparti då som har röstat nej till att godkänna Parisavtalet, klimatlagen och målet om noll nettoutsläpp av växthusgaser till 2040. Alltså, vet ni någonting om framtiden som vi andra inte vet som tar del av det här som flödar? Vet gör jag ju inte, men jag har ju väldigt svårt att tro att de här målen som de andra har satt upp kommer att uppnås. Det är väldigt lätt att sätta upp mål som ligger 25 år fram i tiden och sen behöver man inte ta ansvar för det. Det är ju ingen som har bestämt de målen som kommer att behöva ta ansvar för dem, och just därför är det väldigt lätt att sätta upp dem. Däremot så vet jag att den klimatpolitik som bedrivs idag är oerhört ineffektiv, den är oerhört dyr, den försvårar för människor att bo utanför de större storstadsregionerna vi har i Sverige. Man behöver kunna flyga, man behöver kunna använda sin bil, man behöver kunna förflytta sig, och att vi då beskattar transporter på det sätt som vi gör i Sverige idag, det är direkt kontraproduktivt. I ditt parti är det flera som pratar om klimatpopulism. Vad menar ni med det? Ja, till exempel att man lovar bättre väder eller att man använder en enskild sommar för att göra politik av det. Jag tycker inte att det är seriöst, jag tycker att det är populism. Jag vill ha en faktabaserad, seriös, realistisk klimatdebatt. Det har vi inte i Sverige idag, utan den här åsiktskorridoren som det talas mycket om inom klimatfrågan är extremt snäv. Avviker man det minsta från det, då är man ond. Och jag har fått ta på mig rollen som den onda i den här debatten, men jag försöker få ett annat perspektiv på det, därför att det här är en global fråga. Det finns inget utrymme för att vara nationalist i klimatfrågan, utan det är ett globalt problem som måste lösas globalt. Men om man då räknar på sådana här framtidsscenarier, så ser ju forskarna att de här klimatförändringarna kommer ju innebära också stora strömmar av flyktingar också framöver. Vilka utmaningar kan det medföra för länder som Sverige? Det kan ju innebära gigantiska utmaningar såklart om de här scenarierna slår in, och därför är det ju extra viktigt att vi gör just internationella klimatinvesteringar, både i att minska utsläppen och att
rusta de delar av världen som kommer att bli svåra att bebo i framtiden med klimatförändringar. Och det är ju det vi gör, till skillnad från att subventionera elcyklar och subventionera kurser i klimatångest och köpa massa skog och sånt som de andra partierna ägnar sig åt här. Men hur ska du få till exempel då Kina och Indien att minska sina utsläpp? Jag kan ju inte tvinga dem att göra det, men Parisavtalet är ett bra exempel på att Kina till exempel i Parisavtalet har lovat, tror jag, att öka sina utsläpp fram till 2030. Och då tar vi, istället för att Kina som släpper ut avsevärt mer än vad vi gör, ja, då tar vi ett större ansvar så att länder som släpper ut mycket kan få fortsätta göra det och vi kan släppa ut lite mindre och betala extrema pengar för att uppnå de här målen som är direkt orealistiska som vi har. Ni framhåller ju kärnkraften som en viktig klimatåtgärd. Hur tänker ni där konkret framöver? Ja, väldigt konkret. Det är ju ett faktum att vi har ju i Sverige byggt upp ett klimatneutralt energisystem. Alltså elproduktionen i Sverige är i princip klimatneutral. Nu slutar det ju i princip att vara det. Därför att när de här vindsnurrorna och de andra väderberoende kraftslag inte fungerar, när vädret inte är tillräckligt bra helt enkelt, det blåser för lite eller solen skiner för lite, då måste vi importera kolkraft från andra länder. Så att det paradoxala här är ju att det snarare ökar det svenska elsystemets användning av kolkraft istället. Och det är ju helt absurt att vi går med på det. Varför i hela friden lägga ner ett fullt fungerande klimatneutralt energisystem som vi har haft och som fungerar? Ska man väl tillägga att det finns forskning som säger att man lagringsmetoderna har blivit mycket bättre och effektivare också när det kommer till den typen av klimatneutral el. Men om vi då fortsätter på kärnkraften, så har ju motiven för Vattenfall till exempel att stänga Ringhals 1 och 2, det har ju varit säkerheten och att det blir olönsamt om man ska leva upp till de här kraven. Och Ebba Busch Thor var ju här igår och då sa hon att hon ville ju faktiskt skänka bort Ringhals kärnreaktorer till en ny aktör just för att säkra Sveriges elproduktion. Kan du också tänka dig göra det? Nej, det är faktiskt ett av de konstigaste förslag jag någonsin har hört. Alltså, vi vill ge ägardirektiv till Vattenfall. Det handlar om investeringar omkring 1 miljard. Det har Vattenfall råd att göra, så det skrivs ju av på väldigt många år. Det är ingen jätteinvestering för Vattenfall. Utan det Vattenfall är rädda för, det är ju att politiken ska fortsätta i den här riktningen som vi har sett nu, som är direkt kärnkraftsfientlig. Jag hoppas att kunna vända det, och då kommer det också finnas en framtid för de som vill investera i kärnkraften i Sverige. Jag tycker vi ska köra Ringhals livslängden fullt ut, och samtidigt så ska vi forska vidare. Vi vill ha en forskningsreaktor i Oskarshamn till exempel för att forska kring fjärde generationens kärnkraft som är mycket effektivare än den teknik vi har idag. Så kärnkraften ska behållas av Vattenfall och alltså rustas upp helt enkelt? Ja, Vattenfall ska göra de investeringarna. Tack så mycket för det, Jim Åkesson. Då är det så att vi ska ta en liten paus här, och i pausen så kan ni som vanligt hänga på TV4 Play. Ann Tiberg analyserar utifrån. Ja, och när vi kommer tillbaka så blir bland annat Annie Lööf som får frågor om migrationen. Välkomna tillbaka till utfrågningen. Turen har kommit till Annie Lööf. Vi ska prata migration, och inom alliansen så är Centern det parti som kanske har den mest flyktingvänliga profilen. Samtidigt är Centerpartiet det parti inom alliansen som vill dra ner mest på kostnaderna för integration och invandring. Ja, mellan 2018 och 2020 så vill ni minska migrationsutgifterna med 2,4 miljarder jämfört med regeringen. Varför då? Nej, men vi tror att migrationen och etableringen framför allt kan göras mycket mer effektivt. Genom att människor från dag ett kommer in i praktik och jobb, lär sig svenska, så blir man ju också en skattebetalare mycket fortare än idag när man är passiv på ett asylboende. Sen har vi också förslag hur man ska kvalificera sig in i socialförsäkringssystemen. Där vi inte tycker att det ska vara en särskild gräddfil för de som kommer hit, utan det är precis som alla andra som har vuxit upp här, att man ska jobba sig in i de olika försäkringssystemen. Och så vill ni ju också att istället för att nyanlända ska få etableringsersättning som det kallas de här första 2 åren, så vill ni att de ska få ta ett lån med en mindre bidragsdel istället. Och det här ska du enligt dig då fungera som en morot till att skaffa en egen försörjning. Hur menar du då? Jag tycker det är en ganska viktig grundprincip, och den är ju uppbyggd på samma sätt som studenterna får CSN-lån, en del bidrag och en del lån. Det är fortfarande samma nivå som etableringsersättningen är, men det ger en morot att både få bidraget men också sedan kunna betala tillbaka lånet den dagen man kommer i arbete och en egen försörjning. Det finns ju flyktingar som kommer hit, rätt många som kan ha varit väldigt traumatiserade, varit med om fruktansvärda saker. Det kan vara väldigt lång tid innan de kan på något sätt lockas av de här morötterna. Hur ska de här flyktingarna klara sig?
Ja, där lägger vi också extra pengar just för psykisk ohälsa, att hjälpa tidigt. För det tror jag är oerhört viktigt att se att en hel del av dem som kommer till Sverige har drivkrafter, är starka, kan komma mycket snabbare in idag i intensivspråk, jobb och praktik. Men en hel del har faktiskt traumatiska upplevelser, har varit med om fruktansvärda saker som vi knappt kan inse. Och där är det viktigt att vi också väldigt tidigt ser till att de genom att få träffa sjukvårdspersonal tidigt får hjälp med det arbetet. Enligt riksdagens utredningstjänst som har tittat på det här förslaget så kommer 40% av de här pengarna att aldrig att betalas tillbaka. Då. Hur ser du på det? Ja, det är ju Centerpartiet själva som har begärt de här siffrorna från riksdagens utredningstjänst och det är också vi som har offentliggjort dem. Och det här är ju en prognos det här, och vi har ju också angivit detta i de här underlagen som vi har, för att vi jobbar inte med glädjekalkyler, utan därför så gillar vi också att dela med oss av de siffrorna som finns. Det är också därför som vi inte har lagt in etableringslånet i vår budget, utan där finns dagens etableringsersättning med, just för att vi ska vara ekonomiskt försiktiga. Men hur viktigt är det att man betalar tillbaka de här lånen? Det är klart att det är viktigt att man ska betala tillbaka lånen, och det är också därför vi kombinerar en mycket effektivare etableringsperiod med aktiva reformer för jobb och företagande. Jag presenterade i Almedalen ett intensivår för de som kommer hit och som på ett år ska kunna lära sig yrkeskunskaper inom bristyrken, lära sig svenska mycket snabbare och på det sättet under det året kunna komma in och få en biljett in på den svenska arbetsmarknaden. Men enligt en rapport från expertgruppen för studier i offentlig ekonomi som det heter, så det här med att om en nyanländ får bidrag eller inte, det spelar ingen större roll för statens kostnader just för den här nyanlände. Utan det som kostar är just det du säger, om de får jobb eller inte. Och då undrar jag, varför är det så viktigt med det här lånet då? Men det är precis som du säger, den största kostnaden som Sverige nu har. Eller att inte ge bidrag. Ja, men den största kostnaden som Sverige nu har, det är ju den bristande integrationen. Det är ju 4 års misslyckad integration som den här regeringen har haft och även tidigare decennier där vi inte har lyckats få in människor mycket tidigare arbete. Det är den stora kostnaden. Därför lägger ju Centerpartiet också tyngdpunkten där med samhällsorientering, med svensk undervisning, med jobb och praktik från dag ett. Det är ju den viktigaste biljetten in i det svenska samhället. Men om det inte spelar någon roll, kan de inte bara få bidrag då? Om det är själva arbetsmarknadspolitiken som spelar roll om man kommer ut i jobb eller inte? Nu är jag ju liberal och jag är centerpartist och jag tror på att människor mår bra av att kunna bli självförsörjande. Människor mår bra av att kunna stå på egna ben och känna att man faktiskt både får en egen lön slutligen och sedan också kan betala tillbaka det man har fått av samhället. Jag har varit runt om på anläggningsboenden, träffat personer som har flytt, som har dubbelexamina, som sitter frustrerade år in och år ut. Kom inte på samtal till Migrationsverket, får inte praktisera. De säger ju ganska tydligt att de vill inte sitta här och vara matande fågelungar. De vill inte bara få bidrag. De vill jättegärna vara med och bidra till Sverige och på det sättet kunna betala tillbaka det de får inledningsvis. Jag tycker det är en viktig signal som vi ska skicka. Tror du det här förslaget om en lån och så, tror du att det ger signaler som gör att färre söker sig hit, färre söker sig till Sverige och att det kanske till och med är det som är en av idéerna bakom det här förslaget? Det är mycket möjligt att det kanske påverkar en del när man väljer vilket land man ska komma till. Men det är inte anledningen till att vi har lagt det här förslaget. Vi har lagt förslaget för att vi tror på en mycket snabbare etablering. Vi vill ju också förändra ansvaret vid etablering. Idag är det ett statligt ansvar. Vi tror att kommunerna kan göra det här mycket bättre när besluten kan fattas så nära människor som möjligt. Vi tror att de har mycket större incitament till att människor snabbare kommer i arbete. Och tillsammans då med många olika förslag som intensivår, jobb, inträdesjobb, men också språkundervisning och samhällsorientering från dag ett, så är också etableringslånet en viktig del i det arbetet för att få en bättre och effektivare etablering. Men ni vill ju se lägre ingångslöner för de som kommer hit för att de ska få jobb, begränsad rätt till föräldrapenning och så det här lånet då, som enligt er egen beställda utredning från riksdagens utredningstjänst kan också leda till att en grupp fastnar i bidragsberoende. På vilket sätt bidrar det här sammantaget till att minska klyftorna mellan svenskar och invandrare? Väldigt mycket skulle jag vilja säga. Den största klyftan idag,
Den går mellan de som har jobb och de som inte har jobb. Om man tittar på arbetslösheten på, bland svenskar, de som är födda här, så ligger den på under 4%. Tittar man på människor som kommer från andra länder så ligger den över 15%. Och där är den stora klyftan idag. Med alliansens inträdesjobb, genom praktik, genom intensivsvenska, så ökar vi ju möjligheterna för barn att se sin mamma och pappa komma till arbetet, få en egen lön. Då minskar klyftorna. Så en effektiv företag också jobbpolitik, en effektivare integrationspolitik. Den är den viktigaste politiken för att minska klyvningen i Sverige. Tack så mycket för det, Annie Lööf. Nu ska vi ha en gemensam aktivitet, det vill säga raka besked. Vi ska börja hos Jan Björklund och frågan är, ska nazister förbjudas att demonstrera? Jag avskyr nazism. Min mamma flydde till Sverige som krigsflykting undan nazismen. Och det är vedervärdiga värderingar. Men det går inte att förbjuda åsikter. Det människor har i huvudet och tänker, det går inte att förbjuda eller reglera bort. Så vi har yttrandefrihet i Sverige, även för människor som har väldigt åsikter som de flesta av oss tycker är idiotiska. Så även de får yttra sig. Däremot så behöver de ju inte få, man behöver ju inte spärra av hela stan för att 100 nazister ska få demonstrera. De kan få tillstånd att demonstrera ute på ett gärde någonstans. Då tackar vi dig och lämnar ordet till Jonas Sjöstedt. Så vi kan inte ha det så här. Vi kan inte ha nazister som demonstrerar på Kristallnatten. Det ska inte svenska judar behöva stå ut med. Vi ska inte ha tungt kriminella nazistiska grupper som hotar människor och skrämmer människor till tystnad. Och så är det idag. Därför är vi beredda att se över lagstiftningen och skärpa den så att man ska kunna trycka tillbaka dem och beivra fler brott. Vår gräns går vid våra grundlagar. Yttrandefrihet och organisationsfrihet. Vi tror att vi kan göra det här utan att röra vid de fina rättigheterna i våra grundlagar. Tack Jonas Sjöstedt. Jimmy Åkesson? Nej, alltså man kan inte förbjuda åsikter. Och jag tror inte att det är någon särskilt effektiv metod heller att minska den här grupperingarnas tillväxt. Jag tror att det bästa är att vi helt enkelt slutar prata om dem. Så jag tänkte göra det nu. Då förstår vi det budskapet och lämnar över till Annie Lööf. Vi måste ju ta krafttag mot nazismen och mot extremismen skulle jag vilja säga. Jag har ju lagt förslag om att kriminalisera deltagande i våldsbejakande organisationer. Det gäller både islamistiska, den autonoma vänstern men också nazister. Jag tror också att vi kan förändra lagstiftning och vara mycket skarpare i när man får demonstrationstillstånd. Har man haft våldsamt upplopp, hetsa och hatar man tidigare, har det varit våldsamt, ja då ska man heller inte få demonstrationstillstånd den andra gången. Jag tycker att det är en väldigt en bättre väg att gå. Tack så hemskt mycket och vi vänder oss mot Jan Björklund och vi ska ägna oss åt Europa. En majoritet av svenskarna vill ju att vi ska vara kvar i EU och det gör ju att frågan om EU ses av många som en icke-fråga 2018. Men inte Liberalerna. Man skulle kunna se det här som något slags politiskt självskadebeteende att ni fokuserar på såna här frågor som hamnar långt ner på de här listorna över viktigaste frågor för, hos svenska folket. Men varför tycker du att det är så viktigt att fokusera på EU-frågan i det här valet? Därför att långt upp på den där listan om vad människor tycker är viktigt kommer klimatet, jobben, välfärden, att bekämpa grov internationell brottslighet, att skydda oss mot terrorism, att lösa migrationsproblemen. Allt det där kommer högt upp på listan för det vad människor tycker är viktigt. Och EU är en mycket viktigt redskap för att kunna lösa de här problemen. Det är så att Europa är ett 40-tal länder. Men på kartan är vi ungefär lika stort som Kina eller USA, men de är bara ett land och vi är 40 länder som ska samsas på den här ytan och det är så många problem som är gemensamma som vi måste lösa gemensamt och kör var och en sitt eget race, då misslyckas vi med att lösa problemen. Sverige är så här nettobetalare i EU, det vill säga att vi betalar in mer till unionen än vad vi får tillbaka i form av olika stöd och då kan man fråga sig, får vi valuta för pengarna? Ja, i högsta grad. För gå tillbaka ett par generationer och se hur Europa såg ut då. Det var ju spillrorna av två världskrig och judeutrotningarna i förintelsen. Vi var en helt sönderslagen stadsdel. Vi var tvungna att ta emot bistånd och uhjälp från USA i form av Marshallhjälpen för att komma på fötter igen. Vi hade ett
östblock som lydde under kommunistiskt förtryck med en Berlinmur. Vi hade fascistiska diktaturer i Sydeuropa där människor levde i förtryck. Och Europa var en ganska fattig världsdel under de här första årtiondena efter krigen. Idag så är det den mest stabila demokratiska världsdelen på jordklotet. Det är den friaste världsdelen. Vi har den högsta levnadsstandarden som människor har upplevt. Och vi är en mycket stabil fred i den här unionen. Det har varit ett otroligt framgångsprojekt för vår världsdel. Och det måste vi våga se. Och eftersom två partier, de står här i det här studion ikväll, vill att Sverige ska lämna EU, så är det ju en viktig valfråga. Jag tar gärna på mig ansvaret att berätta varför EU är viktigt. Och ett land kommer att lämna EU, Storbritannien, och när deras medlemsavgifter faller bort så faller också 150 miljarder kronor bort ur EUs budget. Och vi riskerar ju att få ökade medlemsavgifter då. Kommer vi fortsätta få valuta för pengarna trots det? Så om vi ska lösa gemensamma problem så kommer det ju att kosta en del anslag, så är det. Inget land, inte Sverige heller, vill betala mer än vad man måste. Ingen av oss vill betala mer i skatt än vad, ja, det kanske någon som vill, men de flesta av oss vill inte det, än vad man måste göra. Men nu är det så, ska vi till exempel få en gemensam migrationspolitik så förutsätter det både gemensam gränsbevakning och sjöräddning i Medelhavet. Det är ju till för hela Europa, inte bara för de länderna längst ner. Och det kostar naturligtvis en del resurser i form av fartyg och flygplan och personal och så. Och ja, vill vi ha en gemensam migrationspolitik så kostar det en del anslag. Och det är uppenbart att när vi har skött migrationspolitiken var och en för sig så har det inte fungerat. Men vilket EU vill du vara med egentligen? Om man tittar på trenden inom EU så kan du ju se rätt annorlunda ut med sammansättning redan inom ett år. Vi får ursäkta, det läckte in något ljud här helt enkelt. Men i maj 2019 så väljs ju EU-parlamentet om. Och då väntas det komma betydligt fler EU-skeptiker och nationalister än tidigare. Och sen har vi också EU-kommissionen. Det är ju regeringen som nominerar varsin ledamot dit. Och det kommer också bli mer höger än vänster och så vidare. Vilken sammansättning kommer att fortsätta vara ditt EU? Jag vill ju såklart att EU ska fortsätta att domineras av liberala idéer. Det är ju det som har gjort den här enormt positiva utvecklingen i Europa under ett par generationer, att det är liberala idéer som har dominerat. Jag ser ju också att högernationalistiska idéer är på väg fram i Europa, även i Sverige. Jag ser ju också det. Men då måste jag ju med mina utgångspunkter bekämpa de värderingarna och slå vakt om ett demokratiskt och fritt och öppet Europa som samarbetar. Och sen, även om det skulle vara så att några länder tas över av krafter som jag inte gillar, så måste vi ju ändå klara av att samarbeta. Vad är alternativet här i Europa? Vi måste jobba tillsammans. I 1000 år så har Europas länder skickat ut sina ungdomar på slagfälten att kriga mot varandra i varje ny generation. Och nu har vi bestämt att vi ska samarbeta, och hur utvecklingen än går i olika länder så måste vi försöka hålla samman. Då tackar vi dig, Jan Björklund. Ja, vi ska lämna över till nyheterna och vi kommer tillbaka klockan 22.15 här. Ja, det gör vi, och vi hoppas att ni är med oss då också. Då får ni höra Jimmy Åkesson svara på hur en mer svensk kulturpolitik ska se ut. Och så ska vi ta reda på vilka miljonärer som Jonas Sjöstedt vill beskatta. Missa inte det. Varmt välkomna tillbaka till TV4s partiledarutfrågningar. Vi har en hel timme kvar, drygt tillsammans. Vilken lycka. Under den här timmen ska vi bland annat prata om Jonas Sjöstedts skattehöjningar. Vi ska prata om rasism, om det är ett växande problem i samhället eller ej. Och vi kommer kräva flera raka besked. Ja, och de sista minuterna ägnar vi oss också åt vem som kan tänka sig att regera med vem utifrån den senaste opinionsmätningen. Och vilka frågor kommer till exempel Jimmy Åkesson kräva inflytande i för att samarbeta med andra partier om det skulle öppnas upp? Men nu ska vi prata med Jonas Sjöstedt. Det ska handla om integration och jämställdhet. För Vänsterpartiet är det aldrig en fråga om vi ska ge skydd åt dem som behöver det. Har du sagt när du har krävt en återgång till den generösare flyktingpolitiken som Sverige haft före den här tillfälliga lagen 2015. Och Vänsterpartiet har också sagt att man ska ha en feministisk flyktingmottagande. Ja, och då undrar vi, vad är ett feministiskt flyktingmottagande? Alltså det allvarligaste som har skett nu i Sverige, flyktingmottagandet, som jag vill rätta till, det är att Sverige idag är ett land som håller isär familjer. Och som gör att makar inte kan leva tillsammans. Och som gör att man skiljer barn ifrån föräldrar. Och jag tycker inte att vi ska göra det. Jag tycker att det är fel att göra det av mänskliga skäl. Jag tror också att det är oklokt att göra det. Om vi vill att människor, och det vill vi ju, ska lära sig svenska, etablera sig i det här landet, kunna leva tryggt med sina familjer. Då ska inte vi separera familjemedlemmar åt på det sättet.
Och det feministiska är det för de som inte riktigt förstod, vad är det? Ja, det är ju att det är ganska vanligt till exempel att mannen kommer först och så får man inte leva med sin fru till exempel, eller sina döttrar eller så också. Och jag tycker att det är rimligt att man, de kanske sitter i ett flyktingläger till exempel och väntar på att få leva med sin familj, och så då går livet liksom i stå. Och jag tror att både du och jag kan tänka, om vi längtar efter våra barn varje dag, vad det skulle innebära för någonting. Men ni skriver också i er flyktingmotion att Vänsterpartiet tar patriarkala strukturer och bristande jämställdhet på allvar. Och så lägger ni till att när det används som slagträ i debatten för att misstänkliggöra flyktingar, så skadar det både jämställdheten och spär på rasistiska strömningar. Hur tycker du att bristande jämställdhet hos flyktingar då har använts för att spä på rasismen? Alltså det viktiga tycker jag är att man bekämpar kvinnoförtryck var det än finns i samhället. I Sverige är det lika för alla. Oavsett om vi pratar om lagstiftning, om vi pratar om hederskultur, om vi pratar om andra saker också. Jag tycker att vi är ett parti som pratar om hela det här som finns i samhället. Men jag tycker också att det finns andra som bara pratar om jämställdhet när det handlar om de som är på flykt och har kommit till vårt land. Och då tycker jag att man missar viktiga saker. Så jag tycker det är viktigt att se helheten. Det finns ju även inom ditt parti röster då som har höjts mot att i förorten, att där växer männens diktatur. Ser du också att jämställdheten hotas och utmanas på vissa platser i samhället? Alltså det är ingen tvekan om att vi till exempel har en hedersstruktur i delar av det svenska samhället som innebär att män kontrollerar kvinnor. Man kontrollerar deras sexualitet och kropp, om man får sällskap med pojkar eller inte. Vi har varje år i Sverige ett antal fall där föräldrar vill bestämma, framförallt över deras döttrar, vem de ska gifta sig med, ibland över deras söner också. Och där måste det svenska samhället vara kristallklart. I Sverige bestämmer var och en själv vem man gifter sig med, vem man är tillsammans med. I Sverige har vi inga barnäktenskap och vi godkänner inga barnäktenskap. Och det tycker jag att samhället ska vara väldigt tydligt med. Det är det som gäller i Sverige. Det är den svenska lagstiftningen. Vi tangerade ju den här konflikten, eller vad man ska kalla det för, när vi talade om burka tidigare. Ett svar från er i tidningen Dagen, när ni, så bad ni att svara om på vilket sätt som ni vill förbättra religionsfriheten. Och då skrev ni att i Sveriges breda arbete för mänskliga rättigheter så behöver religionsfriheten konsekvent inkluderas. Kvinnor och flickor är särskilt utsatta och det här arbetet måste prioriteras. På vilket sätt är då kvinnor och flickor utsatta i religionsfrihetens namn? Alltså jag har träffat otroligt många kvinnor och tjejer i Sverige som blir attackerade för att de väljer att ha slöja. Det kan vara oförskämda människor som skriker åt dem på bussen. Det kan vara spottloskor. Och det här, när rasismen legitimeras i samhället, när vi har företrädare för partier som pratar rasistiskt, då är det någon som agerar i andra ändan. Och för mig är det här valet handlar om. Att vi ska inte behandla varandra på det sättet. Och för mig är det självklart att den som har judisk tro har rätt att gå med kippa i trygghet på väg till synagogan på stan. Alla känner inte så idag. Men även den muslimska tjejen som själv väljer att ha slöja har rätt att respekteras för det. Och där tycker jag det är viktigt att värna religionsfriheten och stå upp mot den rasism som jag tycker förgiftar stora delar av det svenska samhället. Avslutningsvis, vad tycker du om det här att ta i hand på jobbet? Ska man kunna få behålla jobbet även fast man inte vill det? Alltså för mig är det helt självklart att hälsa i hand, och det gör de flesta människor i Sverige. Och sen är det ju olika yrken, om det är nödvändigt att göra det eller inte. Och då har vi en lagstiftning och i slutändan är det domstol som avgör. Vi vill inte ändra den lagstiftningen. Vi tycker att den är bra som den är. Tack för det, Jonas Sjöstedt. Då går vi vidare till Jimmy Åkesson, och det handlar om brott och straff och er kriminalpolitik. Ni vill ju ha högre straff på alla brott för att stärka känslan av upprättelse för brottsoffret, men också för att det leder till färre brottsåterfall. Ni har ju presenterat en rad olika förslag om hårdare tag och hårdare straff, men vad har ni för stöd i forskningen att det här skulle leda till minskad kriminalitet? Alltså det finns ju en väldigt effektiv, den mest effektiva metoden för att garantera att en grov brottsling inte återfaller i brottslighet. Det är att han sitter inlåst i fängelse. Är det en utländsk medborgare så ska han utvisas. Det är ju liksom garanten för att man inte begår brott igen. Sen är inte jag säker på att straff, långa fängelsestraff i sig minskar brottsligheten generellt i samhället. Men den enskilda individen förhindras ju från att begå brott helt enkelt.
Och om man då drar ut det så är det ju lika bra att låsa in dem så att säga på väldigt lång tid eller på livstid. Ja, alltså jag tycker att man förtjänar såklart en andra chans om man är förstagångsförbrytare och så. Men jag menar att vi är alldeles för flata när det handlar om dels att låsa in grova förbrytare. Vi har svängdörrar idag i många avseenden där man kan tillåtas begå samma typ av brottslighet om igen och ingenting händer. Det måste vara fruktansvärt frustrerande att vara polis. Det måste vara fruktansvärt frustrerande att vara delaktig i domstolar som ständigt hanterar samma människor som återkommer gång på gång på gång. Så fler människor kommer sitta på livstid i ert samhälle? Och det är också skälet till att vi gör stora satsningar att bygga ut kriminalvården. Vi har också sagt att vi är beredda att hyra fängelseplatser i andra delar av Europa om det krävs för att klara den kapacitet som behövs. Ja, ni har ju föreslagit just det. Men vilka länder kan du tänka dig då att outsourca fångar till? Ja, det Norge har gjort är ju Nederländerna, och då har vi tittat lite på. Norge var väl inte helt nöjda med framförallt prisbilden, men det finns ju andra länder. De har avbrutit det här försöket, det gjorde de i våra. Ja, fast nu har jag förstått att det finns de som diskuterar att återuppta det igen. Inom EU så finns det ju ändå någon form av rimlighet i det här. Jag kan tänka mig att det är väldigt billigt med fängelseplatser i Rumänien, Bulgarien till exempel. Vilka ska du skicka dit då? Framförallt livstidsfångar, sådana som inte i närtid ska liksom återetableras i samhället, utan sådana som ska sitta inlåsta väldigt länge. Sen kan det vara lämpligt att om de sen ska släppas ut, att de en tid före det kommer tillbaka till Sverige och får en möjlighet att då återetableras i samhället. Men vad ska hända med dem när de sitter där i Rumänien? Då får de någon rehabilitering, får de träffa sin familj? Ja, det får de väl, men det är inte mitt perspektiv. Mitt perspektiv är att skydda samhället och laglydiga, skötsamma medborgare från grova förbrytare. Men när de kommer ut i samhället sen, då tror du att de kommer vara anpassade till det? Alltså, är du en väldigt grov brottsling så är min utgångspunkt att man ska inte komma ut igen. Är du mördare, är du våldtäktsman och så vidare, då ska du sitta inlåst väldigt, väldigt länge. Men om man ska återanpassas i samhället så är det nog bra att det sker i Sverige åtminstone. Men under tiden som man inte ska återanpassas, om man nu ska sitta i 30-40 år eller vad det kan vara i fängelse, då kan man ju vara på en anstalt vad som helst egentligen, det spelar inte så stor roll. Vem hårdare tag, det har ju gått som en linje i er politik rätt många år, och man ser undan för undan också att stödet för er när det gäller kriminalpolitik har ju ökat. Men ni har haft en massa olika förslag, bland annat en tid hade ju ett förslag, jag vet inte om ni fortfarande har, att man skulle sänka straffmyndighetsåldern till 13 år. Ja, det finns kvar som förslag. Jag tror att det är nödvändigt att man ser över straffmyndighetsåldern just därför att vi ser hur unga tonåringar inte minst används som just målvakter i gängkriminalitet, används för att man vet att de kommer ändå inte att straffas. Så då förstår man vad man gör när man är 13 år? Ja, det tror jag att man gör avsevärt mer än vad dagens lag säger att man förstår. Du, en sista fråga till dig här på det här ämnet. Expressen har idag berättat hur en rad lokala SD-kandidater som kandiderat till ganska höga positioner önskar livet då i människor på nätet, och bland annat en SD-politiker som kandiderade till fullmäktige önskade att den förra S-toppen Veronica Palm skulle sprängas i ett terrordåd. Vilket straff är ett sånt beteende värt, tycker du? Ja, det är någon slags olaga hot. Ja, det ska ju vara ett strängare straff än vad man får idag. Jag har inte tittat närmare på precis vad som har sagts och i vilket sammanhang, men det är klart att man ska straffas om man uttrycker sig. Kommer han hamna i finkan för det här? Ja, jag utesluter inte det, men jag får sätta mig in. Får han stanna i Sverige eller ska han till Rumänien? Ja, men jag tror inte att det är livstidsstraff på att uttrycka sig så, men man bör straffas, det bör få konsekvenser definitivt. Tack så mycket för det, och nu blir det gruppaktivitet igen. Vi ska ha raka besked. Först ut till Annie Lööf, och den här frågan som alla får är: ska Sverige ha ett eget brandflyg? Ja, det tycker jag absolut. Jag har ju varit i Härjedalen, jag har varit i Ljusdal och träffat de deltidsbrandmän och brandmän som har gjort allt för att få bränderna att släckas. Jag är också från en familj av skogsägare som vet vad skogen betyder. Pension, i arv och liknande. Det gäller snabba och tidiga insatser. Det handlar om rättvisa och brandbekämpning tidigt. Av den anledningen vill jag att Sverige ska ha nationella brandbekämpningsplan. Tack så mycket, Annie Lööf. Jan Björklund. Ja, det ska vi ha. Och ett antal länder i Europa behöver ha det, och sen kan vi också låna av varandra när det då brinner.
Då kan man säga i och för sig, då, nu fick vi ju låna några, men det tar ett par dygn att få upp dem från Sydeuropa. Och sen brann det ju samtidigt i Grekland nu i somras. Så det behövs ju fler, och jag tycker att Sverige kan mycket väl köpa ett par flygplan. Men det är ändå så att vi behöver poola resurserna i Europa, och det var ju en insats som EU gjorde i somras nu. Det var ju verkligen att se till att mycket resurser kom till Sverige. Så det var hittar du EU-frågan? Eller hur? Tack så mycket, Jonas Sjöstedt. Ja, jag tycker att vi ska ha flygplan för att bekämpa bränder. Antingen själva eller tillsammans med nordiska grannländer. Och de somrar vi inte behöver det, så ska vi kunna ge den hjälp som vi nu fick av andra. Det tycker jag är något fint att vi kan göra det. Mycket tyder på att vi kan få fler bränder när klimatet ändras, och då måste vi höja beredskapen. Jag tycker också att vi ska använda den nya värnplikten för att kunna göra en civil tjänstgöring där man får en modern utbildning och kunna gå in vid den här typen av katastrofer. Det kanske är den nya tidens säkerhetshot, och det är en del av ett modernt försvar att ha det. Jimmy Åkesson. Ja, vi ska ha egen kapacitet, bland annat brandflyg, och det tyckte vi även efter de förra bränderna för 4 år sedan. Då tyckte alla det också, och sen gick det 4 år och ingenting hände, och sen brann det igen. Det är klart att vi ska ha det, men det är ju valfläsk att stå och säga det nu när man inte har drivit det under den här mandatperioden. Då får det vara valfläsk, helt enkelt. Tack så hemskt mycket för de raka beskeden om Sverige ska ha brandflyg eller inte. Vi ska byta ämne. Annie Lööf, vi riktar oss mot dig. Det handlar om rovdjur den här gången. Det är så att utanför Gnesta så finns gården Molstaberg som driver uppfödning av får. Och den här gården har utsatts för upprepade vargattacker. Och ändå så har gårdens ägare nekats skyddsjakt flera gånger. Och i våras då valde de att avveckla verksamheten eftersom de faktiskt fick nog både av vargen men också av upplevelsen att samhället inte står på deras sida. Centern vill öka möjligheten att försvara sina husdjur och tamdjur mot rovdjur, skriver ni. På vilket sätt vill ni göra det? Nej, men vi måste ju utgå ifrån människorna som bor på landsbygden. Det är ju i Dalsland, Värmland, det är i Västmanland, det är i Gävleborgs län, Dalarna, där vi har ett väldigt högt tryck vad gäller rovdjur. Och det här drabbar ju barnfamiljer som ser vargarnas fotavtryck i trädgården. Det drabbar företagare som, och djurägare som riskerar att få sina hundar eller får uppslitna och dödade. Av den anledningen så fick vi på plats en ny rovdjursproposition 2013 när vi satt i regeringen. Där vi utökade möjligheten i paragraf 28 i jaktförordningen att man inte behövde tillstånd för skyddsjakt, utan att man kan anmäla det i efterhand till länsstyrelsen för att kunna skydda sina tamboskap. Det tycker jag är en viktig del att lyfta in. Men hur långt går då djurägarnas rättigheter? Ska de alltså få utöva skyddsjakt om man tror att rovdjur kan angripa? Det som står nu genom den utvidgningen vi har gjort, det är ju att man inte behöver vänta tills så att säga vargen anfaller fåret i en inhägnad hage, utan man kan göra det på vägen dit. Och det är en väldigt viktig del. Den här oron människor känner gör ju till exempel, som ni sa i inledande frågan, att man inte välja att driva vidare sitt företag längre. Oron gör att man inte kan vistas ute i naturen för att det finns vargar och på vissa håll björnar som kan gå till attack både mot människor men också mot tamdjur. Mm. Och av den anledningen finns det en möjlighet i paragraf 28 i jaktförordningen att kunna just skydda sina tamdjur på ett vidare sätt än vad det var tillåtet tidigare. Men det pågår ju en ständig konflikt mellan just djurrättsaktivister och djurägare som då vill skydda sitt bestånd. Vad är det djurrättsaktivisterna inte har förstått, tycker du? Nej, men det här är ju en balans som är viktig mellan då den här gynnsamma bevarande statusen som det heter på byråkratiska. Det vill säga ett visst antal rovdjur som måste finnas för att det ska kunna bibehållas långsiktigt. Kort sagt, den biologiska mångfalden. Och människors villkor av att kunna bo och verka och leva på landsbygden. Och här görs det ju otaliga forskningsunderlag kontinuerligt för regering och för myndighet att kunna bedöma om man ska tillåta licensjakt eller inte, för att ta ett sådant exempel. Och den balansen tror jag är viktig. Men idag fattas besluten alldeles för långt ifrån människors vardag. Då får man inte förtroende för lagstiftningen. Då saknas legitimiteten. Så vi från Centerpartiets sida, vi vill ju flytta de här besluten så nära människor som möjligt och vill ju regionalisera den här förvaltningen, som det heter.
du nämnde licensjakten där, men det pågår ju också då när det gäller vargen rätt omfattande illegal jakt. Mm. Vi såg en beräkning på 50 vargar per år och att det till och med kan vara förklaringen varför vargstammen inte ökar just nu. Hur ser du på det här? Och det är ju fullkomligt oacceptabelt med just illegal vargjakt. Och det är av den anledningen som det är viktigt att ha en kontrollerad förvaltning, som det heter, eller kontrollerad jakt. Då finns det ju två former. Skyddsjakt och det finns också då licensjakt. Och om vi har en rovdjursförvaltning som är så nära människor som möjligt, alltså så lokalt som möjligt, då skapas ju legitimitet och förtroende. Idag så är det många som är väldigt frustrerade. Till exempel det fall ni nämnde inledningsvis, att man inte har fått möjligheten att kunna agera för att skydda sina tamboskap. Att man känner en oro i sin egen trädgård, på sin egen gård. Och vi politiker, vi måste lyssna på människor ute i verkligheten. Och för mig är det här en viktig fråga för landsbygden, där jag tycker att landsbygden ska utvecklas, inte avvecklas. Då måste vi lyssna på människorna som bor där. Avslutningsvis, tycker du att vi borde skjuta fler vargar? Det är ju myndigheterna som ska fatta beslut om det. Och man gör ju en inventering varje år efter det underlag som finns. Men med tanke på att det skjuts 50 illegala vargar om året, om det finns någon korrelation däremellan så att säga. Det finns ju, ursäkta att jag blir lite byråkratisk, för det här är ju inte en populistisk fråga, utan det här handlar om att man ska hitta en balans mellan just den biologiska mångfalden och människors möjlighet att leva på landsbygden. Och därför är det viktigt att myndigheter är lyhörda. Och jag tycker att det är bra om man ger besked om licensjakt, för det innebär ju då att vargstammen idag är för stor och den behöver minska. Vi får tacka dig där, Annie Lööf, om rovdjuren alltså. Ja, om en liten stund så ska vi prata med Jan Björklund. Det ska handla om bostadsbristen bland annat. Ja, vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till utfrågningen. Det är Jan Björklund som står på tur och det handlar om bostäder. Ja, det, bostadsmarknaden har stannat upp på grund av skärpta amorteringskrav, minskat byggande och flyttskatter. Samtidigt som bostadsbristen är stor. Liberalerna vill lösa det genom att införa mer marknad på bostadsmarknaden. Ja, varför då, Jan Björklund? Ja, det är rätt. Det är två saker som saknas på svensk bostadsmarknad. Det ena är marknad och det andra är bostäder. Och det där hänger ihop. Vill vi ha mera bostäder så måste vi också ha mer marknad. Det är egentligen den mest planekonomiska, politiskt reglerade sektorn vi har, det här med bostäder. Och det vet vi från erfarenheter också utomlands att när man har planekonomi då uppstår det brister, det uppstår köer och det uppstår svartmarknad. Och på svensk bostadsmarknad idag så har vi brister, vi har köer och vi har svartmarknad. Mm. Men ni vill ju då att man ska kunna avtala hyran fritt mellan hyresvärd och hyrestagare i nybyggda bostäder. Mm. Och finns det då inte risk för skyhöga hyror i de mest attraktiva områdena? Det kommer ju inte kunna det kommer ju aldrig kunna gå att ta ut högre hyror än vad någon är beredd att betala. Men poängen idag är ju att i och med att det är reglerade hyror så är det rätt ofta så att den som är fastighetsägare och ska bygga en kåk, och att bygga nytt är dyrt. Och så räknar man på det och så finner man att risken är att jag aldrig får igen det där. Därför att den hyra jag får ta ut täcker inte kostnaden. Och då byggs det ju inte. Och det är ju det som är vårt problem. Det byggs för lite hyresrätter. Precis just de senaste åren har det byggts rätt mycket ska sägas. Men det är ju en enorm konjunktureffekt. Vi har jättehög konjunktur och så byggdes det ingenting under finanskrisen. Men nu mattas det ju av, precis som ni sa. Så ska vi fortsätta bygga mycket så måste vi ändra hyresregleringen. Men det här gäller ju nya då, bostäder, tänker ni. Men vad finns det för rättvisa det här? För det kan ligga andra hus i de här attraktiva lägena med betydligt lägre hyror. Ja, så blir det ju. Det är ju som när du köper en villa eller en bostadsrätt. Det kan variera väldigt i pris. Så det är ingen rättvisa? Helt ja, men vadå? Idag har vi, det byggs inget. Det byggs för lite. Folk är ju bostadslösa. Vi har köer. Så att det är ju att gå in och chockhöja hyror i befintliga bostäder i kåkar som är avbetalda för länge sedan, så att säga. Så att de som bor där skulle få kraftigt högre hyra. Det skulle ju få enormt stora konsekvenser, sociala konsekvenser för de som bor där. Så det blir ju inte fler lägenheter för att man inför marknadshyra i de som redan finns. Utan konsten är ju här att få fart på nybyggnationen. Och då skulle det underlätta med en mer marknadsprissätt. Ja, men då har ni också ett annat förslag att barnfamiljer och pensionärer ska ju då kompenseras för de här hyrorna med bidrag. Men om man tittar då på en nyproducerad fyra i Stockholms innerstad, i alla fall 2016 då, så kostade det ungefär 17 214 kronor i månaden i snitt. Det är ju lite saftigt, för en etta ligger snitthyran på 9 200 kronor. Det måste ju bli väldigt stora bidrag. Ja, bidrag, det är ju att man höjer bostadsbidragen i Sverige, det behöver vi göra också. Så att säga, det är inte nödvändigt kopplat till den här reformen, men...
fungerar ju så här att bygger du ett attraktivt läge idag så tror jag i och för sig att det går inte att ta ut så mycket högre hyra än vad man gör idag, den här 17 000 eller vad du nämnde. Det, höjer man det kraftigt så är det ingen som hyr, så att det ligger nog på högsta nivå. Men idag så är det så här att efter ett antal år så kan hyresnämnden gå in och besluta att sänka hyran. Och det är där osäkerheten ligger, det är ju där den här planekonomiska prisregleringsmekanismen finns. Och då riskerar alltså fastighetsägaren att kåken går med förlust, och den risken tar man inte, och då avstår man från att bygga. Men är det inte bättre att man har råd med sin hyra än att man måste få massa bidrag för att kunna bo? Jo, men det finns alltså, att man tar ut den hyran som du säger beror ju på att någon har råd att betala. Det finns ingen fastighetsägare som kommer sätta hyror så att man har tomma lägenheter, utan det är klart man tar ut den hyran man kan. Men detta är ju ett sätt att få det att byggas mer. Då ställer man frågan så här, ja men hur ska de som nu står i bostadskön som är nyanlända och studenter, hur ska de ha råd att bo i det där? Ja, svaret är ju så här att det har alltid fungerat så i Sverige och i alla andra länder också alltid, att det nybyggda är ju i regel det dyraste. Och det beror ju på att vi har så höga ambitioner. Det ska vara klimatsmarta hus och energitäta hus och handikappanpassat och så vidare. Så att människor med ganska god ekonomi flyttar in i det nybyggda, men de lämnar ju andra lägenheter efter sig, och så får vi en flyttkedja där också de med svagare ekonomi får en möjlighet att få ett boende. Men ja, det kommer ju bli högre hyror då, mer system i attraktiva områden, och så blir det lite lägre, mindre attraktiva. Ja, fast det byggs mer, det är det som är poängen. För idag byggs det inte. Men apropå ett projekt i Göteborg till exempel, där i samma fastighet så att säga, så finns det billigare lägenheter med lägre hyra som är likadana då som de som kostar mer. Så varnar ni för att det är öppna för någonting som kallas för social housing. Vad menar ni med det? Ja, social housing är ju, har man ju i en del andra länder, och då har man hela fastigheter som bara hårt subventioneras. Och så är det tänkt att det kan bidragstagare bo. Man kan väl säga att på ett, om man vill göra en jämförelse, kan man säga att några av våra utanförskapsområden idag påminner om social housing. Alltså hyrorna är lägre och där samlas många människor med svag ekonomi. Men det skapar ju en ganska stor social segregation, så i grunden bör vi ju undvika att gå den vägen. Men det är inte precis det som kommer hända med ett system då? Att det blir ett väldigt segregerat Nej, det förstår jag inte varför det skulle bli, utan det är ju idag vi har stor bostadssegregation. Så hur viktigt är det för er då att bryta den här bostadssegregationen? För vi är en växande befolkning, över 10 miljoner, och vi beräknas bli 11 miljoner om bara 10 år. Man måste nog förstå en sak, att vi har bostadssegregation. Vi bor efter hur mycket vi tjänar, kan man enkelt uttrycka det. De som har god ekonomi bor i villaområden och radhusområden. De som har svagast ekonomi bor i kommunala hyreshusområden. Att bryta detta, menar jag, det är en central långsiktig del i en bostadspolitik. Och då handlar det om att blanda upplåtelseformer. Att vi ska inte ha ett jätteområde med bara kommunala hyresrätter eller ett område med bara fina villor. Utan vi måste blanda detta mer, så att i de här utanförskapsområdena idag, i dem och runt omkring dem, så ska vi omvandla en del till bostadsrätter, så att personer med lite med god ekonomi som kan låna på banken kan köpa. Bygg gärna radhus in i områdena. Se till att skolorna har upptagningsområden som innefattar båda typerna av områden och så. Det är ett sätt att jobba. Så vi har ju de bostadsområden vi har, men det är inte bara att riva dem, de finns ju där. Men det går ändå att göra åtgärder för att blanda upp mer. Då så vill jag bara fråga dig om du tycker att det är viktigt att få till en sån här bred bostadspolitisk överenskommelse som man har talat om. Ja, det är det. Alltså, man kan väl säga att det är alltid bra att få breda överenskommelser, men det är klart, här handlar det om enskilda människors ekonomi årtionden framåt. Om jag köper en villa eller ett radhus och lånar pengar på banken, så binder jag ju mig med ekonomiska åtaganden i 30-40 år framåt, och att det då finns en stabilitet i de regler som ska gälla, det är ju en väldig fördel. Så då kommer vi se det under nästa mandatperiod? Ja, om jag får bestämma, men det hänger ju på fler än mig. Mm. Tack så mycket för det. Jonas Sjöstedt ser väldigt sugen ut på att svara på en fråga här, så han blir först ut nu när vi ska ha raka besked. Det här är frågan, är rasism ett växande problem i Sverige? Ja, det är ett av våra stora samhällsproblem. Och många som bor i Sverige och har bott här länge känner, jag vet inte om jag är välkommen att vara kvar i det här landet. Många möter rasism i sin vardag hela tiden, många svårare att få arbete, svårare att få bostad. Om det blir så att partier som hela tiden pekar finger mot de som har kommit hit som flyktingar kommer till makten politiskt, då finns det en risk att rasismen ökar i Sverige. Och för mig handlar valet om det här. Ska vi vara ett land av jämlikar, där vi förväntar oss samma sak av olika människor, eller ska vi börja dela upp varandra? Tack så mycket Jonas Sjöstedt, Jimmy Åkesson. Nej och ja.
Om man med rasism menar att det är mer av motsättningar mellan olika grupper i samhället, så är det alldeles riktigt. Vi har etniska konflikter i utsatta områden. Vi har svenskar som lever i minoritet i vissa utsatta områden som utsätts för rasism, precis som människor som har kommit hit från andra länder utsätts för rasism eller kränkningar. Och det handlar om motsättningar som är skapade av en ansvarslös invandringspolitik och misslyckad integration. Tack. Annie Lööf. Ja, tyvärr. Man vill säga. Vi ser ju både antisemitism, vi ser rasism, vi ser att judar inte vågar bära sin kippa eller sin davidsstjärna. Både från, och det är fundamentalistiska islamister som är antisemiter, men det är också nazister. Vi ser barn som slår ihjäl fattigtiggare från andra länder. Det här är ett problem, och det är därför det här är ett värderingsval där man ska rösta på partier som står upp för medmänsklighet, tillit och öppenhet. Från Annie Lööf till Jan Björklund. Det är ett växande problem. Jag vill ändå bara säga också till allt som är sagt här, för jag delar mycket det som är sagt, men vi är också ett av världens mest toleranta länder, ska säga, så att det är inte allt inte nattsvart, utan det är, när man mäter så är svenskarna mer toleranta än vad de flesta andra länder är. Men vi har en växande rasism, och det är höger, det är från högersidan med högernationalism, växande högernationalism och vi har längre ut på högerkanten ännu med nazister, nordiska motståndsrörelsen och islamister. I Malmö vågar inte judar gå ut till exempel, så det är ett växande problem. Tack så mycket. Då ska vi fortsätta utfrågningen. Det ska handla om skatter med Jonas Sjöstedt. Och det finns mycket som Vänsterpartiet vill göra. Man vill göra tandläkarbesöken billigare, höja kvinnolönerna, ge betald semester för studenter, sänka skatten för låginkomsttagare, och allt det här ska ju förstås finansieras. Ja, hur ska ni betala kalaset? Ja, det har vi redovisat väldigt noga. Idag är Sverige ett skatteparadis för miljardärer. Vi har ingen skatt på förmögenheter, vi har ingen på arv. Det är samma fastighetsavgift oavsett om man bor i en lyxvilla eller om man bor i ett litet torp. Det här kommer vi att ändra. Och de har så stor del av förmögenheten idag att då har vi råd att ha en bra välfärd, ha en sjukförsäkring där människor faktiskt har trygghet vid sjukdom och att skapa ett mer jämlikt samhälle. För de flesta svenskar så innebär Vänsterpartiets politik sänkt skatt. För alla som har 40 000 kronor i månaden eller mindre sänker vi skatten. Vad vi dessutom gör som har stor effekt på privatekonomin är att vi har en modell för att pressa ner bankernas fullständigt orimliga överräntor som gör att den som lånar till en villa eller till en bostadsrätt betalar alldeles för mycket till bankernas vinster idag. Ja, det är de här höginkomsttagarna då som ska betala, de som tjänar 40 000 kronor i månaden eller mer. Det omfattar ungefär 1,4 miljoner svenskar. Det är var tredje heltidsarbetande. Det är yrkeskategorier som poliser, barnmorskor och präster och så vidare. Hur mycket ska den här gruppen bidra med? Ja, så den som tjänar 40 000 kronor eller 41 000, det är någon hundralapp extra. Och jag tror att många gärna gör det för att man vill ha en bra välfärd. Men där vi gör en riktig förändring, det är de som tjänar pengar på kapital, till exempel på aktieutdelning. Och jag tycker att det är helt orimligt idag att någon som jobbar i kassan på en matvarukedja kan betala en större andel av sin inkomst i skatten än en miljardär. Men så är faktiskt Sverige idag. Och så länge det är så kommer vårt samhälle att bli mer och mer ojämlikt, och vi kommer att märka det i olika folkhälsa, i att vi inte möts, i andra saker också. Och Vänsterpartiet är det enda parti som har en politik för ökad jämlikhet. Du pratar mycket om i din retorik mycket om miljonärer och för all del också miljardärer. Men vad är en miljonär? När är man miljonär? Är man miljonär om man äger ett radhus eller en bostadsrätt? Ja, det är man ju ofta, men vi höjer ju inte skatten om man har ett radhus för 1 miljon. Utan vi menar att det är grupper som tjänar betydligt mer än så som ska ha en högre beskattning. Och idag så är ju det grupper som ofta lever på sina ekonomiska tillgångar. Och jag tycker att arbete ska löna sig, inte att man redan är rik och lever på avkastningen av sin rikedom. Och då blir det högre skatt på aktieutdelningar och det blir lägre skatt för alla de som arbetar. Mm. Men går från miljonärerna till miljardärerna då? Och då brukar det komma sådana här listor ibland på Sveriges alla miljardärer. Vi såg en i den senaste beräkningen att det var 184 stycken svenska miljardärer, Zlatan, Björn Ulvaeus. Hur ska du kunna beskatta de här personerna för att det ska ge klirr i statskassan? Ja, det viktigaste är att beskatta kapitalinkomster, för ofta är det som man blir rik på. Men sen tycker vi att Sverige ska ha en förmögenhetsskatt. Har man riktigt mycket pengar, och det har många andra länder, har förmögenhetsskatt. Idag är ju Sverige ett skatteparadis för de absolut rikaste, och det finns ingen anledning att vi ska vara det. Och har man inte skatt efter bärkraft, då kommer ojämlikheten att fortsätta öka.
Och vi vill ha en bra välfärd, vi vill ha ett mer jämlikt samhälle och därför tycker vi att miljardären ska betala mer och pensionären ska betala mindre. Ja, men jag är ändå intresserad av det här som vi börjar snacka om. Alltså, ni vill införa ny förmögenhetsskatt, ny fastighetsskatt, ny arvsskatt. Ni vill höja marginalskatten till max 66%. Det är om man tjänar 125 000 kronor i månaden eller mer. Kanske inte så många. Men ni vill höja skatt på kapitalinkomster, och höjd bolagsskatt och med minskade ränteavdrag också då höja skatten för alla som har lån. Och det är sammantaget 76 miljarder. Hur stor del av den här summan ska ni hämta från de 184 miljardärerna? Och hur många kommer från så att säga, mer vanligt folk? Ja, alltså, de kommer ju betala mycket mer per person. Men även den som kanske tjänar 20 miljoner kronor per år kommer att betala mer skatt. Och vi tycker att det är bra. Därför att vi tycker att skillnaderna är alldeles för stora i Sverige idag. Det är människor som slängs ut ur sjukförsäkringen. Samtidigt som stora, framgångsrika företag kan betala 0 kronor i bolagsskatt. Vi tycker inte det är rimligt. På det här skattesystemet som fanns då fram till 80-talet, då kunde man ju få upp till 85% i marginalskatt. Skulle du tycka att det var på något sätt önskvärt att gå tillbaka till de här nivåerna så att de rika får betala riktigt ordentligt i skatt? Nej, vi föreslår inte en så hög marginalskatt. Vi föreslår också en mycket mer försiktig modell, till exempel för fastighetsskatten. För det fanns till exempel en del som kom i kläm med den modellen. Och de har vi utvecklat. Men det handlar ju om vilken sorts samhälle vi ska ha. Idag i världen så äger 8 personer lika mycket som 3,5 miljarder människor. Om vi tycker att det är en rimlig utveckling, ja då kan man skattebefria miljardärer. Men om vi tror på att jämlika samhällen är bättre och att vi ska ha en finansierad välfärd, då måste faktiskt också de absolut rikaste bidra mer. Om man läser lite av det ni skriver då, så i era program och så där, så handlar det om att avskaffa kapitalismen. Ni skriver att ägandet och produktionsmedlen ska upphävas. Och du får ju frågor om det här ibland. För hur ska man göra med företag som IKEA och H&M till exempel? Ja, vi skriver väldigt tydligt i vårt program att ekonomin måste göra en blandning av privat företagande, av gemensamt företagande. Vi ser gärna mer löntagarägda företag och kooperativ och annat också. Jag tycker att det är ett bekymmer idag att enskilda ägare av storföretag, en väldigt rik banksektor, kan ha lika mycket makt som länder och som demokratiskt valda företrädare. Jag tycker inte att det är ett fåtal människor som i kraft av sina pengar ska bestämma hela samhällsutvecklingen. Men H&M då till exempel, ska det bli ett kooperativ istället om du får bestämma? Nej, men jag vill öka inflytandet för de som arbetar i företagen. Det är en given sak att begränsa bemanningsföretag. Många av de här företagen ägs till stor del av våra pensionspengar. Men de används mot oss. De används inte för oss. Men rent idag. Konkret då, hur ska det gå till då när H&M ska bli mer personalstyrt? Ett exempel är ju, idag äger vi stora delar av företaget tillsammans via vårt pensionssparande. Jag tycker att de ska sätta krav på att man inte flyttar ut lönsam produktion ur Sverige. Att man ska ha bra miljöpolicy, att man ska ha kollektivavtal, att man inte ska missbruka bemanningsföretag. Så flyttar man fram inflytandet för de många löntagarna. Då får vi tacka dig för det, Jonas Sjöstedt. Och vi tar väl lite raka besked. Vi ska börja oss Jimmy Åkesson den här gången. Frågan lyder, ska ett barn kunna ha fler än 2 vårdnadshavare? Nej, vi har inga sådana förslag. Vi kommer inte att stödja några sådana förslag. Utan ett barn ska ha rätt till sin mamma och sin pappa så långt det är möjligt. Om man inte har rätt till dem så bör man åtminstone ha rätt till sitt biologiska ursprung. Men att ändra lagen så att man har rätt till ännu fler vårdnadshavare, det ser jag faktiskt ingen poäng med alls. Tack Jimmy Åkesson. Annie Lööf, hur ser du på frågan? Ja, familjer kan ju se väldigt olika ut i Sverige. Och av den anledningen så är det viktigt att se till att barnen ska få möjligheten att träffa de olika vuxna som betyder mycket. Vi vill till exempel utvidga barn- och föräldraförsäkringen för att överlåta fler dagar. Däremot så tror vi inte på fler vårdnadshavare. Det är en juridisk form. En vårdnadshavare ska ju ha ansvar för vilken skola man ska gå till, om man ska gå till barn till BUP till exempel, var man ska bo. Och då tror vi inte att fler vårdnadshavare underlättar för barn bästa, utan kan skapa fler konflikter. Tack för det. Jan Björklund? Nej, vårdnadshavare är ju en juridisk term som är rätt viktig i vissa situationer. Till exempel om två föräldrar skiljer sig och då ska barnet kanske vara vartannat vecka hos de här båda vårdnadshavarna. Men om man då har 4 vårdnadshavare istället så blir det en helt ohanterlig situation. Däremot så är det precis som Annie Lööf säger att många vuxna spelar en stor roll och det kommer in nya partners till frånskilda föräldrar. Och så att barn kan ha relationer till många vuxna, det är ju fantastiskt. Men det juridiska vårdnadshavare, det ska vara 2.
Jonas Sjöstedt. Ja, jag tycker att man ska kunna ha fler vårdnadshavare än två. Därför att det är så familjer ser ut i Sverige idag. Dels så skiljer vi oss och vi gifter oss igen. Och ibland kan man ha till exempel två fäder kan man säga, som spelar en stor roll i ens liv, och jag tycker bägge de ska kunna vara vårdnadshavare. Många hbtq-familjer, till exempel samkönade par som skaffar barn, lever inte på det sättet som man gör traditionellt liksom med man och kvinna. Det är ju så. Och då måste vi ha en lagstiftning som är modern, som gör att de familjerna har samma skydd och samma rättigheter. Tack så mycket för det. Vi ska prata kultur nu. Vi är ju på tv och tv är ju också kultur. Och nu ska vi prata kultur med dig, Jimmie Åkesson, om Sverigedemokraternas kultur. Sverigedemokraterna vill ju spara mycket på kulturområdet. Nästan 1 miljard på folkbildningen, 200 miljoner på filmstödet, 300 miljoner mindre i bidrag till allmän kulturverksamhet och nästan 100 miljoner mindre i bidrag till konstnärer. Och stödet till idrotten ska minska. Ja, vi ska prata en del om det, men vi tänkte också ta om det förslaget som ni har i riksdagen om ett slags test på hur väl man känner till svensk kultur som man måste få godkänt på då för att bli svensk medborgare. Hur ska det här gå till, tänker du? Ja, jag förutsätter ju att det finns professioner som kan sätta samman ett sånt test på ett vettigt sätt. Man kan hämta inspiration från andra länder där det här är förhållandevis vanligt. Jag ser det som det är en förutsättning någonstans för att vi ska kunna få en riktig integrationspolitik på plats. Att människor som kommer hit ska kunna bli en del av vårt samhälle, då måste man få en möjlighet att anpassa sig, och då måste vi tillgängliggöra det vi förväntar oss att man ska anpassa sig till. Och då är det ju viktigt att vi själva vet vad det är. Och då är det ju rimligt någonstans att man prövar det för att kunna få ett medborgarskap till exempel. Det är ju omöjligt att få någon exakt vetenskap i det här. Men jag tror att språktest, test i samhällskunskap, test i kunskap om svensk historia och svensk kultur och våra sedvänjor, viktiga värderingar som demokrati, jämställdhet och så vidare. Att vi hälsar på varandra genom att ta i hand. Och vill man inte göra det så tänker jag inte tvinga någon att göra det. Men vill man ha ett jobb i Sverige så får man nog förväntas ta chefen i hand oavsett vilket kön chefen har. Mm. I en av era motioner ger ni som exempel på sånt där som ni tycker då ska ingå att man ska kunna texten till nationalsången. Varför måste man kunna det för svensk medborgarskap? Det måste man ju inte kunna egentligen. Men det är väl ett exempel på någonting som de allra flesta svenskar ändå kan eller har ett hum om och som kan förena oss. Alltså syftet med att stärka just medborgarskapet, det är ju för att kunna hitta nya gemenskaper i det svenska samhället. Sverige är inte det här homogena samhället längre som det var för kanske 50 år sedan och bakåt, utan idag är det ett ganska heterogent samhälle. Det är många människor med helt andra bakgrunder än traditionellt svensk, och de kommer att vara kvar i vårt land. Idag lever de i ett livslångt utanförskap, och då behöver vi hitta sätt att få dem att känna sig som en del av majoritetssamhället. Och då är ett sätt att stärka just medborgarskapet. Och då behöver vi också ha symboler att samlas kring. Och nationalsången är ju kanske den yttersta symbolen på något sätt för det. I en riksdagsmotion som tar upp bland annat det här stöket på biblioteken, då skriver ni så här att ni inte anser att gruppen personer med annat modersmål än svenska utöver de nationella minoritetsspråken bör vara en prioritet för det svenska biblioteksväsendet, och att tillgängligheten till samhällets välfärdstjänster först och främst ska inrikta sig på att tillfalla svenska medborgare. Men om man nu ska klara ett sånt här test, hur ska man kunna lära sig alla de här sakerna om man inte får gå till biblioteket? Jo, man får gå till biblioteket, men tyvärr så har ju bibliotek runt om i landet, bland annat i Stockholm, blivit ett tillhåll för gäng där man gör allt annat än att ägna sig åt det som man ska göra på just bibliotek. Och då finns det anledning, tycker jag, att politiskt uppmärksamma det och försvåra för de här gängen att ockupera bibliotek mer eller mindre och störa de som är där av seriösa skäl. Hade det inte varit enklare att skriva bara då att de som är stökiga inte får vara där då? Jo, det är väl det man gör också. De som är stökiga primärt har ju då haft den här bakgrunden, och det är det som har uppmärksammats, och det är också det som har vållat väldigt stora problem, och då tycker jag att man ska kunna vara ärlig med det. Om man tittar då på kronor och ören då i era förslag, så den riktigt stora besparingen på kulturområdet, det blir då på folkbildningen nästan 1 miljard. Vilka är det som inte längre ska få något stöd som du ser det? Jag tycker att folkbildningen har en positiv roll i Sverige och har haft historiskt. Men folkbildning kan ju vara olika saker. Vi har till exempel en väldigt skepsis kring politiskt inriktade folkhögskolor och andra sådana verksamheter som inte ser egentligen tillför någonting, utan tvärtom snarare.
att man fokuserar på en mer kvalitativ folkbildning istället. Och tittar man i vårt kulturpolitiska program så ser man ju att folkbildningen har en oerhört viktig roll. Civilsamhället har en oerhört viktig roll för just att skapa sammanhållning i samhället. Men då ska det vara det är inriktat på. Sen är det klart att man får ägna sig åt folkbildning i alla fall, men det måste inte vara skattefinansierat. Ja, man undrar lite vad det är som ska då få pengar då. 1 miljard är ändå rätt mycket som vi ska spara in. Jag surfar runt lite grann. Palestinagruppen i Halmstad har en studiecirkel på ABF i höst. 5 tillfällen. De vill öka kunskaperna kring Palestina och Israel och konflikten som fortsätter. Ska en sån kurs kunna få bidrag? Jag är inte närmare insatt i det, men det låter ju som... Ja, principiellt. Kanske, alltså jag tycker inte att det låter som något som ska skattefinansieras alls. Att man, jag ser ju framför mig att det frodas antisemitism och judehat och sånt i en sån grupp. Skulle kunna göra potentiellt, men jag vet ju inte som sagt. Men jag tycker inte att man behöver skattefinansiera sånt. Det kan de finansiera själva om de vill prata illa om Israel. Om vi fortsätter titta på finansiering här då. Ni vill kraftigt höja anslagen för att värna det kyrkoantikvariska arvet. Hur har ni kommit fram till den här prioriteringen? Alltså Svenska kyrkan primärt är ju den största förvaltaren av vårt kulturarv. Det finns ingen som förvaltar en större del av vårt kulturarv än just Svenska kyrkan. Och vi ser idag hur man inte klarar den förvaltningen på ett tillräckligt bra sätt. Utan man får till och med sälja kyrkor, kyrkobyggnader står och förfaller. Man får bokstavligen sälja kyrksilvret för att kunna behålla kyrkan. Och det är inte rimligt, utan där måste staten ta ett ansvar. För det är vårt gemensamma arv. Det handlar om, det är inget särintresse, utan det är 1000 år av svensk historia det handlar om. Ja, någonting som ni däremot vill satsa på, det är att det är en riksdagsmotion som föreslår att det ska grundas ett datorspelinstitut som ska se till att svenska kulturutövare används i svenska spelproduktioner och att det ska utvecklas dataspel som tillvaratar den nordiska mytologin. Och då undrar jag, är det här liksom en hotad kulturyttring, tycker du? Den nordiska mytologin? Ja. Nej, jag vet inte om den är hotad, men det är ju alltså svensk spelindustri och svensk spelutveckling är ju väldigt framgångsrik. Och jag kan tycka att det är ett utmärkt sätt att öka kunskapen om till exempel nordisk mytologi för framväxande generationer, att genom dataspel få den kunskapen istället för att behöva läsa bara böcker. Så att det är väl ett utmärkt projekt. För men att finns just... det inte tillräckligt många? Jag har googlat lite här. Ragnarök online. Viking Battle for Asgard. Jag kan inte uttala det. Det låter jättekul, de här spelen. Jag måste testa dem, känner jag. Odin Swear finns det någonting som heter också. Ja, men hur mycket ska politikerna vara med och bestämma över kulturen, tycker du? Nej, men jag tycker att vi ska bestämma egentligen inte särskilt mycket. I synnerhet inte när det handlar om vuxenkultur. Jag tycker att vuxenkultur, samtidskultur och sånt, det ska i grunden stå så mycket som möjligt på egna ben. Det vi ska stödja med skattemedel, det är ju sånt som inte kan stå på egna ben. Till exempel vår kulturhistoria, vårt kulturarv. Mm. Tack så mycket för det. Det var en inblick i kulturen och Sverigedemokraterna. Vi ska göra en väldigt kort paus på bara några minuter. Ja, vi är strax tillbaka. Några intressanta frågor kvar, tänkte jag säga. Välkomna också tillbaka. Du sa det också. Jag sa det. Nu ska vi nämligen tala med Annie Lööf om klimatet. Och det ska handla om... En bransch som traditionellt står Centerpartiet nära, det är köttindustrin. Men enligt Naturskyddsföreningen så påverkar kött- och mejeriproduktionen klimatet lika mycket som världens alla bilar, bussar, båtar och flygplan tillsammans. Annie Lööf, bör svenska folket äta mindre kött av klimatskäl? Den globala köttkonsumtionen, den måste ner. Samtidigt om vi tittar på den svenska livsmedelsproduktionen så är den en av världens mest klimatsmarta. När man väljer svensk närproducerat kött så får man ett kött som är tillverkat med en av de lägsta antibiotikanvändningen i världen. Till en väldigt hög djurskydd och också miljöhänsyn. Så därför tycker jag när man ska äta kött så ska man välja svensk närproducerat. Bör antalet kossor i världen förstås, men även i Sverige minska? Av klimatskäl. Ja, man kan, så här, när man tittar på jordbruket och utsläppen så ser vi dels utsläpp, alltså naturliga utsläpp från kossor, det vill säga metangas. Men vi ser ju också utsläpp i arbetsmaskiner. Och jag tycker att det är viktigare att fokusera på den gröna omställningen inom jordbruket. Men om vi börjar med kossorna där, ska vi ha färre kossor i Sverige av klimatskäl?
Tyvärr så kommer vi ju se det vi har diskuterat den här sommaren med den extrema torkan. Det är ju att tyvärr att väldigt många behöver skicka sina djur på nödslakt. Det kommer innebära en väldigt stor ekonomisk förlust för väldigt många bönder där vi då har gått in med ett offensivt krisstöd. Jag tror som sagt inte att politiker ska avgöra hur många kossor som ska gå runt om på våra åkrar och våra beteshagar. Utan jag tror att vi ska påverka att vi går från fossilt till förnybart när man använder arbetsmaskiner. Men det är lite svårberäknat, men ändå forskare på Chalmers har ju räknat ut att om vi skulle bli vegetarianer allesammans så skulle ju utsläppen av växthusgaserna från mat minska med en tredjedel. Är det någon siffra som du funderar över? Jag tror att vi alla som privatpersoner funderar på hur ska jag minska mina avtryck på den här planeten? Vilka transportmedel ska jag ta när jag åker mellan Stockholm och Göteborg? När ska jag köpa in en ny bil och vad ska den gå på? När jag är i handeln så funderar jag på ska jag köpa ekologiska ägg eller ägg från frigående höns? Vilket kött ska jag köpa? Jag tycker det är bra med konsumentmakt och att vi också jobbar med ursprungsmärkning, att vi ökar medvetandegraden men också kunskapen till konsumenterna. Sen tycker jag att det är de som ska avgöra och inte vi politiker i Rosenbad eller riksdagen. Mm. Men en gång i tiden så hette ju faktiskt då Centerpartiet Bondeförbundet. Ja. Upplever du ändå att det finns en konflikt här mellan att å ena sidan stå på deras sida och å andra sidan vara alliansens gröna röst? Inte alls faktiskt. Jag får ju ofta den frågan men jag ser inget motsatsförhållande överhuvudtaget. För jag vet att de bönder som finns i Sverige, de älskar sina djur, de jobbar med högt djurskydd. De ser till att jobba med den gröna omställningen. Utan skogsböndernas skogar så skulle vi inte ha någon skog som kan plocka upp koldioxiden i atmosfären. Skogen är ju helt avgörande i den gröna omställningen. Utan de livsmedelsproducenter som vi har i Sverige så skulle vi få importera både kött och andra livsmedel från andra länder som skulle vara betydligt mer allvarligt för klimatet. Du och Centerpartiet, ni vill ju också ge stöd då till bönderna genom sänkt dieselskatt. Det vore som att skjuta sig själv i foten för att citera Jan Björklund. Men på vilket sätt gynnar det här miljön? Ja. Inte att han skjuter sig i foten, utan jag tänker ju på dieselskatt. Nej, men återigen, jag skulle vilja komma tillbaka till varför ska vi ha en livskraftig livsmedelsproduktion i Sverige? Jo, det är ju för att Sveriges jordbruk är bland de mest klimatsmarta i världen. Vi har låg antibiotikaanvändning, vi har lägre utsläpp jämfört med många andra länder. Vi jobbar aktivt med miljö- och klimatarbete. Och då kan vi välja att ha hög beskattning på våra bönder och på det sättet göra dem ogynnsamt jämfört med många andra konkurrentländer. Mm. Eller kan vi se till att ge dem lägre kostnader, minskat regelkrångel, en bättre upphandling så att man köper in närproducerat svenskt och på det sättet ha möjligheten att ta kvar ett klimatsmart jordbruk i Sverige. Jag väljer det sistnämnda. Men om vi stannar vid den här konflikten då som eventuellt skulle finnas som du inte ser själv då, för, så kan vi prata lite grann om skogen. Och för att veta vilken skog som ska skyddas från avverkning så har det pågått en inventering av, det är ett fint ord här, nyckelbiotoper, men det handlar om lavar, mossar, larver och läderbaggar och annat som är rödlistat så att säga. Men ni ville ju stoppa den här inventeringen, varför då? Det är så skärmigt. När jag hade utfrågning i SVT så fick jag vara skogsvårdsexpert och innan här idag var jag rovdjursexpert. Men jag svarar gärna på de här frågorna. Den nyckelbiotopsinventering som pågår nu bedömer många som rättsosäker. Det är några myndigheter som står emot varandra i bedömningarna. Det är också så att två tredjedelar av Sveriges yta är täckt av skog. Hälften av den ytan. Den ägs av privata skogsägare. De har sin pension här, de har sitt kapital här, de har barnens arv i detta. Och för att kunna förvalta skog så bygger man upp det över generationer. Och det är på slutet man avverkar och får den ekonomiska avkastningen. Men när man kommer till den här avverkningsdelen, då är det så nu att då går man in och så säger man här är en nyckelbiotop, eller man tittar på detta, då blir det avverkningsförbud. Det innebär en oerhört stor inskränkning i den privata äganderätten. Och jag ska också säga det att de privata skogsägarna idag, de gör väldigt mycket för den biologiska mångfalden, för det är också viktigt. De gör mer än vad lagen kräver. De skyddar skogen och de är viktiga i både bevarande men också förvaltande. Så det finns ingen risk att man då faktiskt förlorar några av de här arterna då, som man försöker skydda, som är så kallat rödlistade, när man pausar den här inventeringen? Vi skyddar ju väldigt mycket skog idag.
Vi ska säkert skydda mer skog och det kan göras både genom de olika statliga delar som vi går in med Natura 2000 och nationalparker och naturreservat. Det görs ju också olika utbytesprogram mellan till exempel Sveaskog som är ett statligt bolag och privatägd mark för att man ska kunna ha det här utbytet så att inte den enskilde markägaren ska drabbas ekonomiskt. Vi behöver ju ha en skogspolitik som både jobbar med biologisk mångfald och som ser till att man kan förvalta och vara en aktiv skogsägare och både bruka men också jobba med miljöhänsyn. Tack så mycket för det, Annie Lööf. Och vi ska ha ytterligare ett rakt besked och det är möjligtvis lagt där med tanke på tidpunkten på kvällen. Ska det vara kriminellt att vara påverkad av cannabis? Och frågan går först till Jan Björklund. Ja, det är ju det idag och vi vill inte ändra den lagen. Så bakgrunden till den stränga svenska narkotikalagstiftningen det var ju att det var mycket mer tillåtet med att bruka narkotika för 60-talet och 70-talet bland annat. Men erfarenheten där blev ju att det ledde till mycket stora sociala tragedier och utslagning och unga människor som fastnade i missbruk och så småningom dog. Man prövade lätta droger och kom sen in på tyngre droger och så. Så vi vill inte lätta upp och göra det mer tillåtet att bruka narkotika. Tack för det, Jonas Sjöstedt. Det är oerhört viktigt att bekämpa narkotikamissbruk. Därför ska det vara olagligt att inneha och att sälja droger. Men det går inte att straffa bort själva missbruket. Missbrukare behöver vård. Och då kan ett hot om straff vara ett hinder för att söka vård. Och därför menar vi att man ska skilja mellan innehav och försäljning som ska vara straffbart, men det ska vara enkelt för missbrukaren att få vård. Då går vi vidare till Jimmy Åkesson. Det här är ju någonting som är oerhört skadligt för människan. Och jag är rädd för att om vi börjar luckra upp den stränga lagstiftning vi har i Sverige idag så hamnar vi på ett sluttande plan. Och jag vill inte vara på det sluttande planet utan jag vill att vi står kvar där vi är idag och bekämpar narkotika genom inte minst polis och andra myndigheter. Tack, Annie Lööf. Ja, vi ska fortsatt ha en restriktiv narkotikapolitik. Men det är också viktigt att jobba förebyggande för att färre personer ska fastna i ett missbruk. Det är också viktigt att inse att bakom detta missbruk så är det ofta psykiska eller fysiska sjukdomar. Och av den anledningen så är det viktigt att missbruksvården fokuserar på att hjälpa människor ur detta och att man också får möjligheten att söka hjälp. Tack så mycket. Vi ska nu ta en kort paus bara på några minuter och när vi kommer tillbaka då blir det riktigt spännande. Vi ska prata regeringsbildning. Vad kommer Jimmy Åkesson kräva för att stödja något av de här traditionella blocken? Det kommer han förmodligen att ge svar på tror vi om bara några minuter. Ja, välkomna tillbaka. Vi har några minuter kvar här på utfrågningen av våra partiledare och det handlar om regeringsbildningen och vi ska utgå ifrån den senaste sammanvägningen av opinionsundersökningar. Just det, TV4 Väljaropinion som gjort tillsammans med forskarna vid Göteborgs universitet. Ni kan ju se siffrorna här, hur de ser ut. Och vi kan väl titta på era siffror här så ser vi ju, det här jämfört med valresultat ska vi säga. Och då ser vi en rejäl uppgång för Vänsterpartiet, plus 3,8 sedan då 4 år tillbaka. Vi ser också en rejäl uppgång för Centern, plus 3,1 jämfört med valresultatet. Liberalerna går upp också, inte så mycket, men plus 0,3. Och så Sverigedemokraterna då, som har gått som en raket, plus 6,1 i då den här sammanvägningen. Vi kan ta en titt också på de här traditionella blocken. Och då ser vi, så här ser det ut då. Vi ser i alla fall alldeles strax ett litet övertag för de rödgröna partierna, det vill säga regeringen plus Vänsterpartiet. Och så ser vi då att alliansen är lite mindre. Sen har vi en egen stapel där, tredje block kan man säga då. Sverigedemokraterna. Ja, och Jimmy Åkesson, ska vi fråga dig då? Vilka frågor kräver ni inflytande i för att samarbeta med andra partier ifall det blir en sån öppning? Migrationspolitiken, kriminalpolitiken, integrationspolitiken och naturligtvis välfärden, alltså framförallt hälso- och sjukvården. Det är de områdena som är centrala för oss. Sen har jag också lanserat att vi vill ju sänka bensinpriset vid pump och det kommer också vara ett krav från vår sida, kanske inte ultimativt men att man åtminstone gör någonting åt den här reduktionsplikten som finns idag så att bensin och diesel blir billigare istället för att man använder palmolja och annat för att blanda ut. Då har jag och mina allianskollegor sagt att vi tänker inte släppa fram den nuvarande regeringen en gång till utan vi vill hålla ihop alliansen. Och i ett sånt här läge så behöver, tycker jag då, alliansen föra samtal över blockgränsen för att se hur Sverige ska styras ansvarsfullt, stabilt framåt. Jonas Sjöstedt, du läste en rubrik i Aftonbladet att du tror att du kan bli vice statsminister efter valet. Vilka partier ingår eller stöder en sån regering?
Vi vill ju ha ett mer jämlikt Sverige. Och det gör vi inte med högerpartier, det gör vi med andra partier som står till vänster. Och jag tycker att det är självklart att om de rödgröna blir större än de borgerliga partierna, då är Stefan Löfven regeringsbildare och att regeringen ska luta åt vänster. Varje annan lösning bygger på att man ger Sverigedemokraterna direkt inflytande över regeringsbildningen, och det vill inte jag. Jag vill inte att Sverigedemokraterna ska ha makt, och Moderaterna är så nära Sverigedemokraterna, jag vill inte att de ska ha makt heller. Och idag så är Vänsterpartiets framgång det som lyfter de rödgröna och som gör att vi kan slippa ha Sverigedemokrater och Moderater i styret i Sverige. Jan Björklund, om vi tittar på de här då, traditionella blocken, så är det här blocket mindre än det rödgröna. Samtidigt så såg jag igen häromdagen bara några sverigedemokrater som satte upp affischer. De hade på sig såna här t-shirts där det stod "Stoppa sosseriet". Är det så att ni, även om det är ett mindre block, faktiskt kan räkna med stöd från Sverigedemokraterna utan att behöva förhandla? Jag kommer att ägna de närmaste 5 dygnen åt att se till att Sverige ska få en alliansregering och ett starkare liberalt parti. Jag vill ha en alliansregering. Det har vi förstått, men räcker det här? Det räcker ju inte det du har där, men valet har inte skett än. Det är ju därför vi har en valkampanj i 5 dagar till. Vi avvaktar de där 5 dagarna. Det måste man göra. Soppa sosseriet som vi såg på de där tröjorna. Hur kan vi lita på det? Att ni vill det? För i så fall så kommer ni ju stödja en alliansregering. Ja, alltså sosseriet har ju att göra med Socialdemokraterna naturligtvis. Ja, jag anade det. Men det är ju en del av socialdemokratin som jag vänder mig mot. Det finns ju också positiva delar. Så Stefan Löfven och socialdemokratin har ju också nyktrat till i avgörande frågor, säger de åtminstone. Så att jag är öppen för att de som ger oss mest tillbaka, de som väljer att prata med oss, de kommer att ha störst möjligheter att regera det här landet i 4 år. Det är en sak att bli statsminister, men sen ska man ju få igenom sin politik också. Ni hade mycket att prata om, och ni ska få prata ännu mer på torsdag. Då är det den där partiledardebatten som du, Anna Lindmarker, håller i. Ja, vi är så glada att vi får komma till Gävle och möta samtliga partiledare på plats inför en stor publik. Jag hoppas att ni som bor där kommer dit och att ni tittar på vårt program också. Och vi tackar alla er som har tittat ikväll. Vilken hel kväll vi har haft. Det är nästan som man vill hålla på en timme till, eller hur? Ja, och det kan man om man vill nämligen, för eftersnacket äger rum på TV4 Play, och där träffar ni Ulf Kristoffer. Varsågoda.